Under tiden som Donald Trump medverkade i reality-showen The Apprentice var han systematiskt otrevlig mot kvinnor enligt en granskning som nyhetsbyrån AP har gjort. Han jämförde kvinnors kroppar och diskuterade öppet vem han skulle vilja ha sex med. Trump ska också ha gjort flera märkliga kommentarer kring sin dotter Ivankas utseende. Reality-serien Apprentice som NBC började sända 2004 kretsar kring 16 personer som tävlar om ett jobb i Trumps företag. Donald Trump var själv programledare tills han 2015 fick sparken efter att ha uttalat sig nedsättande om mexikaner. Nu har nyhetsbyrån AP granskat hans beteende under inspelningarna. Intervjuer med fler än 20 personer, både deltagare och anställda i produktionen, visar att han behandlat kvinnliga deltagare sexistiskt. Han har öppet bedömt kvinnornas bröst och också fällt kommentarer kring vem han skulle vilja ha sex med. 8 av dem uppger att Trump bedömt en anställds utseende genom att jämföra henne med dottern Ivanka Trump. Huffington Post skriver att Trump genom åren upprepade gånger pratat om dottern på ett olämpligt vis. Donald Trumps kampanj avvisar APs granskning.